att det här har varit brukad mark. Det kan man, som jag sagt, då, se på att det finns en matjord och att matjorden är så djup som plogen har varit. Men det finns också andra indikationer på det. Vi ska titta på en här alldeles i närheten. Och vi har här en liten hög. Och vad är det för någonting? Ja, man kan ju dra spaden in i det och höra vad det låter som. Sten. Sten och block. Det är bondens vedermödor som är ihopsamlade och upplagda en hög, alltså ett stenröse. Och hittar man sån här stenrösen i skogen, och gärna flera stycken, ja, men då kan man ge sig den på att det här har varit en brukad mark. Någon har lagt stenarna på hög. Det är en indikation. Vi ska se på en till en bit bort här. Ja, då ser vi här resten av ett gammalt dike som går rakt igenom. Och på den andra sidan diket, där ligger moränen. Kanske kan ni se några stenar och block här som ligger i markytan. Hela terrängen ser lite knagglig ut. Men tittar vi på den här sidan diket så är marken betydligt slätare. Här har den alltså blivit stenplockad och stenarna är uppslängda i stenrösen. Det finns för övrigt ett stenröse som ligger på den sidan diket också. Som en liten hög. Men det här diket då? Jo, det hade ju som funktion att leda bort vatten. Det var ju viktigt för markägaren eller bonden att marken torkade upp någorlunda tidigt på våren. Och man ville då leda bort vatten som kunde rinna till från sidan. Så därför hade man ett sånt här avskärningsdike. Och det går runt hela jordbruksmarken. Och det indikerar att det har varit jordbruksmark. Sammanfattningsvis kanske man kan fråga sig varför ligger det en jordbruksmark just här? Och vi har berört några av de här punkterna, eller orsakerna. Och en är ju, som jag sa då, den finkorna moränen. Den var odlingsbar. Men det finns också en annan förklaring. Och det är topografin. Det här är en svag slänt. Och också expositionen. Slänten sluttar svagt västerut. Och det betyder att det vart rätt fin insolation här. Solen tillförde värme. Det betyder också att i den här slänten att vattnet rätt lätt kunde rinna bort. Och ytterligare en faktor som har med klimatet eller vädret att göra är även kallluften som kunde bildas under utstrålningsnätter, vårfrost och höstfrost. Den kallluften rann också bort. Så ur vädersynpunkt eller ur klimatsynpunkt så var det här en alldeles utmärkt plats att odla på.